Oh. Oj, det var farligt. Det var ingen bra pass. Vakna, Elin. Ja, den gick ut. Men boys. Snyggt.
Ja! Så ska det se ut. Ja! Wow! Härligt, Lugi! Ja, så ska det se ut. Ja! Snyggt! Nu är bra! Nej. Oj, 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 oj. Härligt, Henke. Åh, oh, ja! Nej! Nej! Åh, oh, gud, hur många chanser. Kör in där nu. Vilken match! Nu tycker jag de är värda ett mål. Kul! Ja, oh! Oh, vad snyggt räddat av den killen verkligen. Ja.
Nu är det nerv. Nu bra. Nej! Erik. Ja, nu är bra! Nej! Nej! Nu bra! Nej gud, de får ju chanser hela tiden. Härligt Martin! Gud vad han jobbar! Henke där. Nej. Nå! Fan att de inte kan få in den. Oops. Hej. Oops. Oh. Dej. Skott mot mål hela tiden. Thank you.
Okej. Det här är farligt. Gud vad de stör.
Ja, bra! Åh, stolpe ut! Är det någon typ av party som pågår här? Så ofta. Ja, så ska det se ut! Oh!
Den är bra. Nu där, nej. Nej. Åh, härligt Henke. Åh nej! Nu då! Nej. Vad fan! Det var här. Nej. Det där. Men nu bra! Det är som förgjort! Kan de inte sätta en före nu? Det kommer.
snyggt. Nu, skott, ja! Härligt att få till ett skott före slutsignalen. Ja, det. Ja, men. Härligt, Lugi! Härligt, Tom. Nej. Ja, det var slarvigt. Det är fullkomligt livsfarligt på grund av det. Ja! Ja, nej. Okay, I'll do it.
Nej, men jag har betat. Bra pöl. Oj. Nej. Ja, härligt. Bra, Erik. Nej. Tänk fan där. Vilken fart. Aj. Aj, Henrik. Den var de fasiken värda. Var de har kämpat för det målet.
Kom igen! Där nu då, in med den! Stopp!
är rätt gjort alltså. Han lär inte ha någon röst imorgon. Nej, men det är ju så nära. Ah. In med målvakten. Ja, 6 sekunder. Nu, skott! Ja, han kämpar in i det sista.